Hallå mina vänner och välkommen tillbaka till Paper Mario The Origami King här på kanalen Mustache. Det är jag som är Danne och gud vad jag tycker att spelet är kul. Det är så roligt. Och nu är det dags för oss att gå in i slottet här. Förhoppningsvis kommer nyckeln fungera här nu då, men jag gillar inte att vara kvar med Paper Mario-maskerna, det blir så nice. Shogun Studios Master Key, ja precis. Funkar det eller? Ja, kolla, det fungerar bra. Wow, det öppnades! Ja, den här nyckeln är verkligen riktigt, riktigt bra. Åh, det är helt sjukt ändå att det fungerar överallt. Ja, men nu måste vi fokusera. Vi måste in och rädda de sista toadsen här inne och få bort den där tråden. Ja, precis. Jag tror inte det kommer vara så lätt kanske, men... All right. Let's-a-go! Okej. Oh, okej. Okay. Coolt. Oh, god. Ah! Spring iväg! Wow, okej. Okay. Jag skulle kunna ta dem. Det är lugnt. Ge mig en chans bara. Wow, det var så många elakingar. Alldeles för många elakingar till och med. Vi kan inte bara gå igenom rakt av. Åh, vi tar på oss maskerna! Vi behöver klä ut oss på något sätt. Sånt som de inte känner igen oss. Alltså, grejen är det att... Jag vill verkligen gå in med de här maskerna, för det är den där de vill absolut man ska ha Goomba-masken. Men jag vill gå in som Space Warrior. Wow, perfekt. Nu kommer alla kunna gömma den här masken, ingen kommer se oss. Jag tror det kommer fungera det här då. Jag tror det kommer funka. Hopp. Oh god, det funkar inte! jag ville verkligen det. Jag tror jag kommer på Donkey Kong nu också, bara för att. Jag vill bara veta om det blir någon sorts skillnad, det tror jag inte, men... Ah, det var inte rätt. Vi behöver någon form av tro att vi är en av dem. Det finns massa elakningar, ja. Hade vi någon disguise, eller vad trodde vi? Ja, men vi prövde Donkey Kong. perfekt. Det kommer de aldrig misstänka. Kommer det här verkligen att funka? Ja, men det tror jag. Absolut. Vi gör våran grej. Jag är inte ens rädd. Jag är inte rädd. Hej. Jag känner som att det kommer funka. Åh nej. Det funkar inte. Jag ville det ska vara lite olika beroende vilken man använder. Men absolut kommer det fungera när man har på sig den andra masken i alla fall. Men ändå. Jag blir lite så här. Vi måste testa. Tänkte jag. Om man inte testar så har man inte gjort det. Ja, det var inte. Får man tro att en av oss. Ja, en av dem. Ja, whatever. Ja, just det, elakingar. Blablabla. Vi tar på oss Goomba-masken då. Ja, perfekt. Där kan vi röra oss under. Och ingen verkar så här. De andra maskerna bara, ja, det där är ingen suspekt. Liksom. Men de här, de bara, ja, det ser ut exakt som dem. Absolut. Jag tror det kommer funka. Ja. Ja, vad var vanlig. Okej. Jag ser ingenting. Jag är så nervös. Oj. All right, känns bra. Yes! Okej, det är bra, det är bra. Jag vill snika dem där ute. Jag kan ta dem, det är inga problem. Lite på ett annat boy. Wow, det där var intens. Att vi klarar det där, det är helt sjukt ändå. Fröken, hur mår du? Varför gömmer du åt andra hållet? Jag tittar på den där stora läskiga ansiktet igen. Om jag gör det en gång till så kommer jag bli jätterädd. Ta av masken, Mario. Det är jätteläskig ju. Nej. Yeah! Ja, så när vi är inne i slottet. Vad tror vi om de är Toadsland egentligen? Ja, den där tråden går hit i alla fall. Till taket. Så vi kanske kan fara upp på något sätt. En hiss eller någonting. Här ska jag kolla först. Idag så kommer det vara en uppvisning. Öppna säten. Finns få kvar. Startas alldeles snart. Jaha. Pengar! Ge mig pengar! Nej. Inga pengar. Pengar. Oh, check. En väldigt speciell uppvisning av mig. Gjort av mig och skrivit av mig. Vem kan komma på vad det är? Big Show Teatern är unikt torn som ger massa olika saker på fyra olika våningar. All right. Jag förstår, för det kommer vara fyra utmaningar också då. Spännande. Let's go. Allihopa, ärade gäster. Ni som är inne i Shun Teater. Jag vill ha er uppmärksamhet. Är ni snälla?
idag är en väldigt, väldigt speciell uppvisning som kommer startas väldigt, väldigt snart. Och de som ska fyllas i sätena måste in nu! Oj, oj! En specialuppvisning här, nu! Men vi måste rädda Toadsen, men samtidigt låter det väldigt speciellt. Vad ska vi göra? Ja, vi måste ju nog se, så är det ju. Hello! Here we go! Let's look! Look at the show! Mm. Men alla Toads är ju här inne! Ja, just det. Alla Toads är ju här inne! Ja, du har rätt. Det verkar vara konstigt. Det är lite dålig aircondition här och så, men det fungerar bra. Vi kanske kan titta specialsätena. Ja, nu sista personen har satt sig ner. Vi sista längst ner, längst fram. Här grabben ska loss, tror jag. Tak. Oh, jag ryms ingenstans. Hur ska jag få plats? Jag kan inte få upp den där utan att... Okej. Jag hoppar på den kanske, men det kan jag inte göra. Nej, jag hoppar inne. Nej, jo, kan jag. Nej, okej, då fixar vi sen. Hur mår ni? Det finns fler platser längst fram. Ja. Ja, det är så här då, det är bra. Ser ut som de är fastbundna, man ser ju repen nu, det såg jag först inte. Åh, vad spännande, vilken show det här kan vara. Special show, kan inte vänta, let's go. All right, det blir bra. Ursäkta, fröken, kan det vara tyst? Showen börjar. Åh, förlåt, det måste vara tyst. Jag glömde bort att det är på bio och teater som man var tyst när man tittar på showen. Va? Åh, nej! Alla är fast i sina säten, det ser jätteobekvämt ut. Nej, de har verkligen fångat publiken på ett helt bokstavligt sätt. Ja, verkligen. Välkomna allihopa. Vi har alldeles snart ska vi börja våran show till våra specialgäster. På utsidan finns det mat och något att dricka och du kan ta ett foto. Och öppningsmenyn är superduper grejer. Ta inga foton här inne bara. Det är specialshow. Man inte fota på en show eller bio, helt rätt. Oh god. Vindarna är torra och blåser genom en prärie. Två personer som lever deras liv och de lever i rädsla. Vad tror du om den onda outlawn? Ska vi möta honom igen någon gång? Nej, jag hoppas inte det. Han är verkligen kommit från ingenstans och är riktigt ond. Va? Inga ninjas? Inga shoguns? Spring! Spring ifrån! Outlaw kommer! Tjuven! Ah! Alltså, what? Wow. Ge mig alla era stålar och allt blir trubbel. Vilken... Nej, vad gör han? Vilket problem, vilken skurk. Åh nej, det är inte... Den här Outlaw vill verkligen elaka saker. Spring ifrån, vi kommer bli fördömda. Men vänta, det finns en hjälte här någonstans som kommer gå mot den här elakningen. Oh, it's me, let's go, I'm in the show. Jag är i showen. Men vad är det här? Ska du komma in och slåss mot de onda? Min pistol. Jag är en cooling alltså, okej, ja visst, ska se hur vi klarar av det här. Du och jag ska göra en duell, så när du ser fire så trycker du på. Okej. Trycker du snabbt så förlorar du. Åh nej! Nej! Åh, jag tryckte för det kom fram. Oh god. Oh god. Oh no. Fire! Haha! Åh, hjälten var snabbare än någon annan i hela västern. Haha. Så nu kommer äntligen fred till stan. Åh, vad häftigt. Konfetti! Konfetti! Ja, han släppte ner din gard du, eller hur? Kom tillbaka till mitten, Mario. Du måste dit. All right. Åh, nej! En spike! Åh, Jesus. Han ser som problem, verkligen. Ja, just det. Du ska köra som mig också, din godis. Godis. Din godis. Åh, nej. Hur ska det gå? Ready? Oh god. Oh god. Oh, fire! Ja. Åh. Och hjälten tog en till onding så här rakt upp och ner. Utan bekymmer. Med två fiender nere så kom äntligen fred tillbaka till staden. Vad härligt. Hej kompis, är du här bak? Nej. Hej hej. Åh nej. Jaha! Ja, nu är du den där elakingen som godingen som jag tar. Gå in i mitten igen Mario, gör det bara.
Åh nej! Det här är den bästa show jag har sett någonsin. Ja, det tog mitt gäng. Ja, men kan du besegra mig? Kanske. Oh god. Ready? Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Fire! Jassa. Och med ljusets hastighet så tar godingen ner de onda. Vilken hjälte, vilken hjälte! Stan är nu räddad. Ja, hurra! Hey, ja, hej! Förlåt Mario, vi är där tyvärr inte klara än. Det är bäst att gå bakom ditt säte, tror jag. Nej, det var på att lite konfetti. Jag måste städa. All right, så kul var det. Ska gå och spara det kanske egentligen. Det var så coolt, Stora M. Att du vinner en quick draw battle så här. Varför sa du att du var en så bra skådespelare, Mario? Ja, just det. Det var scenen. Det var inte så den var skriven. Åh, attans bananer. Det var men du skulle förlora. Åh, nej, jag gillar inte improvisation. Dags för nästa scen. Nu ska vi se att han bryter ett ben. Så att säga. Break a leg, säger man ju. Just det. Vi måste nu alla gå till nästa scen. Så håll i sätet. Ja, ah, vi ska upp till olika våningar. Wow. Det är lite coolt. Det är lite coolt faktiskt. Wow. Och tänk på en teater. Så det måste finnas någon teater som är så ändå. Holy moly. Åh, är det en hiss det här? Vad häftigt. Vi kommer komma längst upp ut hur snabbt som helst. Birdo. Hej, hej Birdo. Men, vem är det där? Åh nej. Är det West Side Story? Åh nej. Oh no. Oh no. Hur ska det gå? Oh my god. Åh, det är typ det. Hej där, snygging. Vill du starta lite problem, eller? Wow. The references go deep, man. Jag gillar det. Bap, bap. Oh god. Lägg sig ifrån, Sam. Hon kommer min kompis ikväll. Lägg av nu, kompisar. Lägg av. Din entusiasm är otroligt häftig, men... Jag är inte den som ni söker efter. Jag är en stark cooling, just det. Ingen kommer komma åt mig. Oh, jag älskar henne. Ja, just det. Vi har en kändis i publiken som kan låta på det istället. Han är... han har känsliga ögon. En fin mustasch. Och han är duktig på att hoppa. Kom hit nu, Mario. Visa nu vem som kan vinna. Ja, det är jag som ska vinna. Först gå och spara, tror jag. Hoho! Bonk! Bom, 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 bom. Bird, jag kommer rädda dig! Ja, just det. Overallen, du kom upp. Tack för hjälp. Kom in. Ja, du kom hit för att rädda kompisen här. Nej, det tror jag inte redo. Vi ska se hur tuffa det är. Låt oss dansa. Ja, vilken cool grej. Det är typ min första dag. Det är inte min första dag, just det. Vad kul, vi snar show. Hurra! Vem ska jag slåss mot? Vad ska jag göra? Oh god. Oh god. Ah! Just det. Trubbel. Trubbel. Nej. Trubbel. Trubbel. Bonk. Trubbel. Bonk. Just det. Oh god. Oh god. Ah, trubbel. Kom hit. Sov och lägg. Sov och lägg så här. Det var ett liv, trevligt. Oh god. Oh god! Ah! Sov och lägg. Oh god. Bort, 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 bort. Bort med bara. Oh. Holy moly, vilken show. Ja, oh, det är ganska cool i alla fall. Men nu slutar vi leka. Just det, nu kommer problem med riktig koreografi. Oh my god, hur ska det gå? Hoppa och lägg. Ah! Ah, jag trodde du skulle gå sidan. Oh god, ah! Wow. That's right. Kom an. Ah, au! Oh god, oh god, oh god, nej. Nej! Au, bruh. Träffa då, träffa då! Oh god, oh, så bra. Whew. All right, det var svårt. Ja! Au, au. Aj, aj.
Wow. Jag visste du skulle moppa golvet med de där ondingarna. Åh, Jesus. Åh, Mario, jag blir verkligen galen i dig. Åh! Jag var inte redo. Stopp, lägg av. Ah, kom igen nu, Mario. Det är bara en stage kiss. Det kyss på scenen, Mario. Det är ingenting mer än så. Det är bara impro. Kom igen nu, overallen. Jag ro på dig. Ah, nu måste jag gå. Ciao! Bird, alltså. Vilken bird. Wow! Oh, hon hade bara två lines egentligen, men hon lade till massa grejer. Hur mår du, Mario? Yeah! All right. Wow. Trevligt. Ah, Mario. Du måste gå tillbaka till ditt säte, tror jag. Nej, ta den här i alla fall, sån är jag. Boink! It's a show! Let's go! Yeah! Mario, det där var så modigt. Och romansen, det var så mycket romans. Ah, lägg av med romansen. Nu vill jag ha fighten, var råcool. Nej. Ah, det var inte meningen att det skulle vara så heller! Nej då. Jag är så arg. Mario är för stark för det här. Dina papper macho goons måste bli bättre nu i fortsättningen. Nu kör vi! Oh god. Nej, två gånger till. Det kommer bli bra. Vad kul att det är värsta. Det är så mycket referenser i det här spelet. Det är fantastiskt. Jag är rå in i det. Oh god. Ursäkta. Nästa gång kommer Royal Shy Guy. Jag menar... Shy Guy Ballett Kompaniet köra. Mhm. Okej. Okej, det är Svansjön då som är referensen, antar jag. So weird. Oh, det är så bra. Alltså, det är så kul att det är ett Mario-spel som gör såna här grejer som referenser överallt. Det är fantastiskt. You wanted me to go up. I will go up. Hello. Hej, hej. Varför inte, säger jag. Fantastiskt. Nu kommer episk musik. Nu kör vi. Oh god. No! Oh nej, jag pajar showen! Oh god! Attas bananer! Oh god! Oh, nästan alla! Yeah! Oh god. Ursäkta. Oh god! Stopp! All right, det är lugnt. Oh nej. Oh god. Jag behöver inte nämna honom ändå. Mario! It's a me! I'm a Mario. Oh god. Ah! Oh god! Ja, vilken bra show. Ja. All right. I am the best. Mario, vi är tyvärr inte klara än, så det är en bit till. Det är en våning till. Det kan vara taget också, men jag tror att det är bara en våning till. Vi kör. Vi får se. Det är så fin musik. Mario, du kan slåss, du kan agera och du kan dansa. Finns det något som du inte kan göra? Första halvan var tråkig, tycker jag. Men andra var råcool. Det är coolt med hammare. Åh, jag har fått nog med dig och dina shows-skälande prestationer. Vill du bli en stjärna? Okej, upp nu och facea musiken. Oh god, vad händer nu? Oh my god. All right. Okej, allihopa. Nu är vi här i finalen i en väldigt special show. Showen är så bra. Där är den. Där är symbolen. Det är spolen till den blå tråden. Åh nej. Ja, vi kommer sista. Ge mig en stund med applåder till våran performance. Ge oss en hand. Alla är fastbundna, kan inte göra det.
Ah, till alla som varit med. Ja. Ja, applåder. Ja, vad bra de var. Ja, absolut. Absolut vad bra de var. Ja, kolla. Applåder. Hurra, hurra. Birdo! Varför är du med dem? Du är ju papper, inte per se. Vad tusan? Åh, Shy Guys! Ja, fantastiska. Åh, så bra. Ja. Nej, men oj, vad pinsamt. Oj, oj, oj. Och nu kommer hjälten i våran show. Gå upp och buga, Mario! Det kanske gå upp mot spolen nu, Mario. Så gå upp och gör det. Jag ska spara först. Sån är jag. Det känns som boss time, vet ni. Pappa. Yay! Absolut. Nej, nej, nej! Stora stjärnan i showen, inte Mario. Det är jag! Haha! Oh my. Oh my. Det elastiska entertainen. Rubber band. Oh my. Oh my. Oh my. Wow. Gummiband som är så nice. Åh, som är nice. Gummiband. Gummiband är så nice. Oh my god. Bossarna i det här spelet är så absurda. Lägg av. Tror du att du är stjärnan? Du kan verkligen göra en entré, det förstår jag. Men det är definitivt Mario som var hjälten i den här produktionen. Åh, Jesus. Håll i det nu. Var det du som var det du som gjorde showen? Det tror jag inte. Nej då, lägg av. Ah, lägg av. Vänta en sekund. Du är bara gummiband. Betyder att du är det som fångar alla toads? Ah, så lång monolog. Attans, bananer. Ja, ah, tror du ska ha en show som du kan vara med i? Nej då, du inte kan agera någonting. Nej då. Jag vill tappa bort vad jag pratar om. Nu ska du få en riktig show med mig. Tack för fight. Ja, det var boss fight. Awesome. Bra-pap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 
nu ska vi se här. Ja. Se kraften hos gummiband. Just det, se hur långt den kan komma härifrån. Haha. Oh god. Nej, men vad gör du? Slår du bort mina grejer? Inte okej. Okej. Du kan inte göra sådär. Vi behöver dem där. Okej, gummiband är överallt. Okej, jag förstår. I get it. Let's go. Let's go, gamers. Det kan gå bra. Ta bort den här först. Vi gör så. Då gör den framåt. På den här har vi inget intressant. På den där har vi plus så. Okej. Och sen så gör vi... Gör så. Vi prövar att slå en gång. Vi ser vad som händer. Och nu ska jag hoppa på den till och med. Vi gör en vanlig hopp och ser, kolla läget. Och sen så gör vi... Vi gör en hammare. Jag ska kunna pröva hurlhammer. Nej, jag kör den. Det är bra. Let's go. Let's go. Hej! Okej. Det är förvånansvärt mycket HP faktiskt. Men det innebär att den förmodligen kommer ha en sorts heal eller någonting, ska jag tro. Och gissa så många gumban som var överallt nu. Det är inget bra. Oho! Din attack är ingenting på min bouncya kropp. Bouncy, bouncy! Ah, den healar upp sig. Jag visste det! Jag sa ju det. Wow. Så vi måste paja gummibanden typ på något sätt också. Åh nej, alla gummiband kom tillbaka och så healade det sen. Åh, hur löser vi det här? Ja, förbered nu, för det kommer en rubber-bubber-attack. Rubber bind. Oh god. Oh god. Oh god. Oh god. Oh, 15 HP på det där. Det kan göra det lätt för oss i och för sig att gå till... Fast då kommer jag få in gumman där borta. Jag vet inte vad som händer då. Jag vet inte om man slussas tillbaka eller vad som händer då. Vi kan säga, vi antar att det kan man slå oss in oss, att man passar snett, tänker jag. Om vi antar det då. Och så tar upp den där så, och så tar bort den här. Vi gör så kanske. Det löser sig. Let's go. Let's go. Vi ser vad den här säger. Var försiktig. Försök gå in i en av de här bubbelbandpanelerna. Jag ska försöka göra det, som jag gör nu då. Vad bra. Man slås in ett steg. Ah, okej. Firehammer. Nej, så det är Hurlhammer. Yep.
Jag prövar Hurlhammer. Let's go. Let's go, gamers. Jag aldrig prövar den här, så vi får se vad det blir. Wow, god. Hej. All right. Ah, det var ju trevligt. Jag suger in sådana där ändå. Ja, precis. Jag slår in med ett steg, men det är frågan vad det ger mig. Jag kanske pajade igen då när jag gick in i den. Det måste jag ha gjort. Det tror jag. Normalt att det fungerar inte. Vi måste göra någonting bättre. Kanske vi kan använda armar på något sätt. Ja, definitivt. Vi ska använda vår kraft. Det löser sig. Bonk. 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 Au! Nej, bra. Okej, vi ska aktivera fältet. On är där borta. On slår den in med där. Och så kan vi gå vidare. Kom in där. Om vi då har den där då. Då kommer det gå. Jag tror det här blir rätt faktiskt. Jag tror det här är bra. Kolla nu. Kolla nu. Nu slår jag in steg nu. Bonk. Och så fortsätter jag åt sidan tror jag. Jajamän. Och så var jag hit. Hoho! Grabben, grabben, grabben. Nu är det. Thousandfold arm. Nu kör vi. Rock'n'roll. Och grab. Pull. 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 Let's go. Ah, de flög längre ut där nu. Åh, lägg av mina band, de är heliga. Då flög ni iväg lite grann. Nice, okej, det är det man ska göra. Ba-ba-da-ba-ba. Quick pullback, stopp och belägg. Fick bara tillbaka några stycken nu. Ah. Alright, alright, alright. Let's go. Åh, några band är borta nu. Jag kanske inte får tillbaka dem när man slår ut dem ur scenen. Bonk! Au! Au! Bruh! Not cool gummipistol. Då vill jag in här. Det ser faktiskt ganska bra ut. Men jag vill ha den. Och så kommer den slå tillbaka mig utåt sen. Det vill vi inte. Det blir inget bra. Så vi vill gå on. Där. Då kommer den slå utåt där igen. Det kan faktiskt bli så. Jag blir faktiskt osäker. Jag vill egentligen vill jag ha hjärtat där, men jag tror vi kör så här, För då kommer jag fara ut och så får jag på on där. Och det, vi får igång det en gång. Och så den där behöver jag inte. Aj. Slår den här tillbaka mig utåt nu, det gjorde den. Ja, aj då. Aj, stopp. Aj, ja men det är lugnt. Så kan det gå ibland. Inte värre än så. Bling, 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 blong. Det är så lugnt. Oh god. Oh god. Au! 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 Nej! Aj då, det var inte så bra. Tied up, can't move! What? Okej. Jesus. Nu måste jag bara hitta en heal här också, tror jag. Det är två stycken healställen om jag är duktig nu, vilket jag inte alltid är, men det löser sig. Det där, om jag går till vänster här så kommer jag komma till 1000-fold. Men jag vill in ett steg. Det kan jag göra på den där. Om den duttar in mig. Om jag går in på den kommer den dutta in mig. Jag vill ha hjärtat där. Och så kommer jag fortsätta ditåt. Hela vägen hit bort. Och så kommer jag gå in ett steg. Perfekt. Och så går jag till den. Okej. Mm, ja, just det. Nu glömde jag bort att jag hade inte oändligt med. Såna jag. Yeah! En grej. Och sen mer HP. Yeah. Inte mer HP. Det är bra. Blunk. Oj, jag kom till 1000. Oj, det var bara tur. Det var bara tur. Det tänkte jag inte en sekund på. Det var ju hur bra som helst i sådana fall. Kom igen. Come on. Där, och så drar vi. Yeah, got him. Haha, kolla nu. Det var formen kvar snart. Vad roligt. Bap. Ah, grabben. Hur är du, grabben? Nu kommer du ligga risigt till, kan jag säga. Oh god. Oh god. Ah! Au. Okej. Om den går åt sidan där, då får jag kistan. Då slås jag upp där. Den har en on på nästa. Jag vill att den ska gå rakt fram. Det gör den ju då. Det kommer inte on. Den kommer hit bort. Om jag gör så. Jag går åt andra hållet egentligen. Jag slår tillbaka där. Det är inget bra. Jag kan gå så. Det var ju råbra. Jag kan bara ställa den där. Det är inget problem. Vad är det här? Saker. Vad härligt med grejer. Bam, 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 bam. Den där blir inte av. Stopp och play.
Bam-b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 am-
Ah, nej! Ah, det visste jag inte! Åh, jag tror jag ska gå tillbaka den grejen. Ah, ja, whatever. Oh god! Oh god! Nej! Ah! Nej, den träffar mig ändå! Ajda. Can't move. Ajda. Ajda. Okej, okay, let's go. Let's do it. Oh god, nej! Ah! Au! Det gjorde ju ont, grabben. Åh, den där... Nu kan man måste blocka dem, det förstår jag. Den biten jag faktiskt... Den förstod jag faktiskt. Där, om jag går in i mitten nu så kommer den... Om jag går bara fram nu så kommer den gå hela vägen runt. Då slår man upp här. Jag skulle kunna gå direkt på den. Jag tror vi gör det faktiskt. Och så får vi... För då kommer vi, kan vi dra den också. Yeah! Jag vet inte... Jag behöver inte... Jag har fått den här. Hallå! I don't need it! Stopp! Stopp och lägg! Bam, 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 bam. Så vill vi ha det. All right, let's go. Let's go. Tusen. Är det? Tusen. Bonk! 1 HP. What? Ja, det kanske är en sån här stage-grej förstås. Nu går den vidare på något annat, eller? What? Nu kanske man slår sån som vanligt då. Det är en grej. Oh god. Oh god. Ow. Ow! Det är ont det måste jag göra. Okay, jag vill komma fram och bara slå på den nu då. Jag kan ta on där, men det bryr mig inte om faktiskt. Det är bättre om jag går upp då. Och sen andra steget så går den där. Och då kommer jag slås upp där och där. Nu tror vi. Jag tror vi är bra. Jag tror vi är bra. Jag dubbelkollade inte, men sån är jag. Bonk, bonk. Yeah. All right. Bara en visserligen, men jag tror vi tar shiny på den här. Så hoppar vi. Så hoppar vi bara. Vi gör det bara. Yeah. Men den jag kunde inte göra illa sig mycket där ändå. Nej, men jag måste kanske göra 1000 igen då. Det måste vara, för den var kanske precis där nästan. Ja, men det förstår jag. Jag tror jag var tvungen att göra det. Okej, okay, whatever. Det här hade varit problem annars. Holy moly. Okej, okay, så jag måste upp igen. Attans. Om man går rakt dit kommer det lösa sig. Vi går till on då. Den kommer fortfarande gå... Han fortsätter gå ditåt då. Och så kommer han gå tillbaka. Och så går han upp på andra steget där. Då kan vi köper den här direkt då. Tror jag. Vi gör det va. Ah! Jag behöver inte den, stopp och lägg! Och så dit, och så bonk. Och så on, perfekt. Nej, just det! Glömde bort den där igen. Ja, jag glömde bort att det är en liten tjorg kvar där. Det är ju råirriterande. Åh nej. Papp. Snapback. Okej. Okay. Oh, nu har vi ingen hopp kvar här. Det är inget bra. Okej. Okay. Jag vill bara komma till 1000 nu. Och där kommer vi gå in dit. Och då får jag en heal direkt också. Det är ju råbra. Kör. Let's go. Boink. Yeah. Heal it, Anne. 30 HP. Så vi läser det här igen. Jag förstår. Holy moly. I don't need it, man. All right. Let's go. Alright, nu kör vi. Grab, tack. Grab. 1 HP? Vadå 1 HP? Måste man bli av med de här banden som är på marken nu? För det är bara 3 stycken liksom. Det är ju råkonstigt verkligen. Oh god, det gick bra. Vad konstigt. Men det är så att nu har jag inte så mycket liv kvar heller. För det är nästan så att jag bara vill köra. De går upp där. Då kommer han fortsätta åt sidan, ja. Och så fortsätter han åt sidan dit. Då går han runt upp där. Och vi får en till sån.
Vänta, nu ska han gå ditåt, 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 upp där. Och så måste vi då ha så. All right. Nu kör jag vanligt slag här, för jag har inget annat val. Men det blir bra. För då får vi en event till. Det kanske man gör ganska ont, tänker jag. Get closer to enemy before... Ja, man måste vara nära. The closer you are, the more bounce you can grab. Yank those rubber... Ja, men det förstår jag. Den biter jag med på. Det löser sig. Vi kör hammer och hammer. Det är bra. Let's go, let's go. Alright. Och noll. Alltså, han måste göra det slut, alltså. Man måste slå ut den, alltså. Ja, det löser sig. Det löser sig. Det löser sig. Alright, let's go. Jag måste vara väldigt nära nu. Det är det jag får sikta in på. Attans. Jag förstår. Jag ville bara slå till det lite. Oh god. Oh god! Wow! Wow. Danneboy kanske dör nu. Det är inget bra. Om jag går på den, det blir jättebra. Och så kommer den då slå in där. Och så fortsätter den gå det hållet. Det är inte bra. Det är inte bra alls. Om det går dit, då går man inte gå tillbaka ändå. Det är inget bra. Han kommer ju för mest fara. Det finns ingen sätt att komma in. In i cirkeln. Nej, det gör inte det. Men jag kan däremot behila där, så att det blir bra. Det finns inget sätt att komma in där. Det var ju inte så schysst. Det är lugnt. Vi får lite grejer i alla fall. Och så slår jag igång det där. Om det var det jag tänkte. Och så kommer jag ut. Ja, då får, så kommer jag komma åt den där ute också. Thousand fall. Fast det är ju... Jag vill vara inne ju. Ah, ja, whatever. Vi kör. Let's go. Thousand. Let's go. All right. Där. Där. Ett HP. Wow. Jag måste verkligen längst fram nu. För man måste få en special, tror jag, när man är längst fram. Den tål. Alltså, han har verkligen ingen liv kvar. Men ändå. Ändå tål han så mycket. Ändå är han odörlig. Irriterande. Snapback. Oh god. Ah, ja, han blockar precis. Holy moly. All right. Jag måste komma on där nu då. Den gjorde inget slag nu. Okej. Okay. Då går jag in där. Han kommer gå upp dit. Då måste jag gå på den. Och så sen så har vi den här längst in då. Så, let's go! Nu går vi för the win! Nu går vi för the win! Let's go! Jag gjorde fel! Nej! Ah! Ah, tur jag har one-up-svampen där. Det var ju klantigt. Ah, jag tänkte jag gjorde helt... Oh, får man fullt av den? Wow, jag tror man ska bara få lite grann av den. Då behöver jag inte vara lika orolig. Okej, okay, den går in där. Men då går rakt in. Det går bara rakt in på den. I don't even care. Så. Nu går du rakt in. Det är bara att köra. Det var det jag ville göra. För han gör inte sånt nu. För han är bara så skadad, tror jag. Jag tror inte han har några extra band, liksom. Come on, man. Come on, man. Bonk! Yeah! Så blev han bara ett armband. Då. Enemy's turn. What? Det är bara ett band. Ja, just det. Nu du. Jag är så irriterad. Jag är ett band. Jag är one man band. Det är vad jag är. Oh god. Oh my. Så ska jag fortfarande göra det här igen, kanske? Då måste jag hitta on. Där är vi on. Kan man gå rakt in när man går in där? Och sen tar vi så. Så flyttar vi den där till tomt där då. Då får det bli. Och ta till band. Let's go, let's go. Så löjligt. Let's go. Nu kör vi. Ja. Au! På riktigt. Men det är ju jättesvårt att greppa den här. På riktigt, där har vi det. Hit. Pull. Nähä. Grab. Pull. Nähä. Men grab.
Åh, oh, så bra. Jag var så nöjd att jag inte kom igenom där. Wow. Tur inte träffade Toaden som var där i publiken. Jag var lite nervös för det också. Holy moly. Det gick. Åh. Oh. Åh. Oh. Åh, oh, det var inte meningen att sluta på det här sättet bara, jo. Åh, brutaliteten. Åh, så elakt. Åh, mina musor, mina barder. Kan jag verkligen se hur illa det kan gå? Jag ville bara göra det här stället vackert. Så vackert. Åh, nej men. Jag ger upp till mitt finalpodie. Det ser ut som att rubberband, gummiband, killen. Alltså. Boom! Yay, vilken performance. Yeah. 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 All right. Oh snap. Oh snap. Nu. Oh, band nummer två. Så nice. Så bra. Mario, du räddade showen och mig. Hurra, bravo, bravissimo. Oh, honom ska vi ha. Woohoo. Ja, det var en bra show alltså. Vad gjorde Bobby? Han satt bara kvar. Han brukar vara med i strider. Han vill inte vara med på scenen, tror jag. Det var det som grejen, tror jag. Ja, ja, ja. Så gjorde det, Mario. Det enda vi gör nu är att ta loss den där streamern. Den där tråden. Kan jag spara? Nej, det kan jag inte göra. Okej, okay, whatever. Det gör vi det nu. Let's go! Let's go! Let's do it! Ha! Där har vi dig. Och så slår vi. Och så slår vi. Yeah! Noise surprise. Ah, yeah. Så nice. Så bra. I like it. Så nice. Äntligen, en till. Vad var det som vi har gått förbi smart blå streamen på? Yeah. Den blå tråden är klarad. Hurra för mig. Yeah! Mm. Vi är ännu mjukare nu. Yeah! Max konfetti increased. Hurra! Hurra, vad bra. Så nice. Så nice. Ja, vi tog en till. Åh, vad härligt. Åh, Mario. Nu måste vi längst ner. Gå till ditt säte. Tror du vill det, va? Nej, det sparas där. Fantastiskt, hörni. Superkul spel. Superkul att ni ville hänga med på det här äventyret. Äventyr, vi fortsätter i nästa avsnitt av det här förstås. Definitivt. Jag är råtaggad på att se vad som händer därnäst. Och vad vi kan öppna upp och gå vidare i. Det kommer bli awesome. Skriv vad ni tycker om den här bossen här nere. Så ses vi i ett annat avsnitt. Det kommer bli bäst. Ha det bra, hörni. Hej då!